Jag heter Jonas von Essen och föddes med ett ganska dåligt minne. Precis som de flesta andra har jag under min uppväxt med jämna mellanrum fått trycka på glömt lösenordet-knappen på flertalet hemsidor jag varit registrerad på. Jag har ofta varit tvungen att ringa min egen mobiltelefon i stunder av förtvivlan och många gånger suttit på proven i skolan med den där känslan av att det är helt blankt i skallen. Men en dag för några år sedan upptäckte jag av en slump en särskild bok på biblioteket. Och det skulle förändra allt. Idag är jag världsmästare i minne. Och hur gick nu det här till, kan man ju fråga sig. Jo, det var helt enkelt så att jag snubblade över det som kallas för minnestekniker. Ganska enkla metoder som vem som helst kan använda för att lära sig i princip vad och hur mycket som helst. Och inte nog med det. Förutom att de här teknikerna gör det otroligt effektivt att lära sig saker så blir det också fantastiskt roligt, fantasifullt och till och med vackert. Och för att du ska få ett hum om hur det här fungerar så tror jag att det är bäst att börja med ett litet experiment. Och det här experimentet, det kan nog kännas lite ovant, lite märkligt säkert. Men jag skulle vilja påstå att det kan förändra ditt liv för all framtid. Så jag hoppas att du gör ditt bästa för att hänga med. Till det här experimentet behöver man en gnutta fantasi och en vän. Och eftersom det finns en liten risk att vännen inte kommer vara någon vän efter att man har gjort experimentet så kan man använda en av mina. Ah, tjena Oskar! Nej men tjena Jonas! Du, jag undrar, skulle vi kunna få låna dig till ett litet experiment? Du jag vet inte om jag hinner. Alltså jag har geografiprov imorgon och jag behöver Det går snabbt och egentligen så behöver bara din kropp just. Alltså jag har ju lite av en princip då att jag inte brukar låna ut min kropp till experiment som jag inte riktigt vet vad det handlar om. Kom igen, och ska jag låna ut min cykel till dig en gång? Det har du inte gjort. Ja, men jag gjorde det! Okej. Ja, men vad bra. Jag visste väl att du skulle ta ditt förnuft till fånga, Oskar. Sådär, då kan vi sätta igång. Det enda vi ska göra är att placera ut några saker på Oskar. Du behöver bara slappna av, observera och föreställa dig att de här sakerna verkligen är på Oskars kropp. Vi börjar med att på Oskars huvud placera ett monster. Och här har jag valt Mark Wazowski från Monster Inc. Men det kan vara vilket monster som helst. Om du hellre vill ha ett annat monster där så är det bara att du föreställer dig det. Och försök tänka dig att det här monstret verkligen sitter på Oskars huvud. Sen går vi vidare till öronen och då kan du strunta i monstret, glöm bort det, tänk inte alls mer på det utan fokusera på en sak i taget, just nu öronen. Och tänk då att vi i Oskars båda öron placerar två stora röda lönnlöv. Så nu växer ut ett stort rött löv ur vardera örat. Går det bra Oskar? Ja, bra. Då går vi vidare till ögonen. Och här gör vi så att vi byter ut ett av Oskars ögon mot en hamburgare. Och kanske rinner ni någon tår av majonnäs längs med kinden sådär. Hamburgare i ögat. Ser lite lustigt ut. Sen går vi till näsan. Och nu kan det bli obehagligt. Inte för oss, men för Oskar. För nu så placerar vi här två matpinnar in i näsborrarna. Två matpinnar då, en ur vardera borre. Så här. Sen har vi munnen och kan vi tänka oss att vi låter någon sparka in en fotboll i Oskars mun. Smakar lite jord och gräs och det är säkert. Fotboll i munnen. Sen har vi hakan
Och här låter vi en känguru studsa upp och ner på Oskars hak. Försök tänka att den här känguru verkligen står där och studsar upp och ner på den här haken. Alltså det är ju fantastiskt. Det är ju helt otroligt egentligen när man tänker på det. Sen går vi till armhålan. Och här är det så här att Oskar, du får operera in en indisk gud i din armhåla. Alltså det sticker ut nu här, som ni ser, tre gyllene indisk gudarmar ur Oskars armhåla under den vanliga armen. Så man kan göra lite vad han vill med. Sen går vi till naven. Och här har du nu flyttat in en arg gubbe. Han bor där inne. Det är förstås väldigt trångt, varmt, vilket är ännu argare. En riktigt, riktigt arg gubbe i naven. Sen har vi två kvar. Vi går till knäna och där får Oskar hålla upp ett stort, tungt kassaskåp. Mm. Bra att du trycker till ordentligt, Oskar, så du inte tappar kassaskåpet på tårna. Ett tungt kassaskåp mellan knäna. Och så slutligen då på golvet eller marken. Tänk vad så är det fullt med alger vid Oskars fötter. Det är algblomning här på tegelstenarna och ja, klafsa lite, klämmer så där, luktar säkert lite illa också. Alger på golvet. Sådär. Då kan du om du vill pausa videon. Gå iväg. Tänk på något helt annat i en timme. Koka ris. Mata händer. Spela spel eller vad du vill. Och kom sen tillbaka och fortsätt. Om du känner dig väldigt ivrig så kan du förstås fortsätta utan att pausa. Det blir snäppet godare om du inte gör det. Men det gör så. Let's go! Välkommen tillbaka. Nu tänkte jag att vi ska gå igenom de här 10 platserna på kroppen och se om du kommer ihåg någon av de här grejerna som vi placerade ut på Oskar. Nu har det gått en stund ifall du valde att ta en paus. Vi gjorde det här en gång bara, gick igenom det ganska snabbt. Så om du skulle ha glömt bort allt det här så var det helt naturligt. Men vi kan se om det är någonting som har fastnat. Så vi börjar med huvudet. Så, på Oskars huvud satt ett monster, precis. Ut ur öronen växte röda lönnlöv. I Oskars öga satt en hamburgare. Ja. Ut ur Oskars näsa, eller i näsborrarna, hade vi matpinnar. I Oskars mun flög det in en fotboll. På Oskars haktipp så var någonting som inte brukar vara där i vanliga fall. Ja, en känguru. I Oskars armhåla var någonting inopererat. Armarna från en indisk gud, just det. I Oskars navel hade vi en arg gubbe. Mellan knäna höll Oskar ett kassaskåp. Och vid Oskars fötter var det fullt med alger. Utmärkt! Ja, förhoppningsvis satt det där som en späck. Om inte så sitter det säkert nu i alla fall efter den här repetitionen. Men nu kanske du får en känsla av någonstans att du har lagt en meningslös lista med 10 stuntmässiga föremål på minnet. Faktum är dock att du precis har memorerat de 10 största länderna i världen i ordning efter IFA. Och hur i hela friden gick det här till, undrar du säkert. Jo, varje bild motsvarar nämligen ett visst land. Den första är lite långsökt, det här monstret. Tanken är att monster är ganska rysliga av sig i allmänhet. Och det är alltså Ryssland nummer 1 där uppe. Nummer 2 sen i öronen, de här löven. Precis, Kanada. Sen har vi hamburgaren nummer 3 i ögat, symboliserar USA. I näsan, de här pinnarna, det ska föreställa Kina. Sen har vi fotbollen i munnen, skulle kunna vara lite olika. Men vi hade ett VM här för ett tag sedan, ja, Brasilien. Sen har vi kängurun på hakan, Australien. De här armarna från den indiska guden i armhålan kan vara lite knepigt. Ja, precis! Indien, där satt den, snyggt hör du. Sen har vi arga gubben. Det kan vara lite knepigt på riktigt. Arg gubbe, tanken är där då Argentina. Sen har vi kassaskåpet mellan knäna. Lite samma, något som låter liknande.
Kazakstan. Och slutligen algerna på golvet eller marken. Algeriet. Så nu kan jag alltså rabbla de 10 största länderna i världen i ordning, framlänges och baklänges utan några större problem. Så lätt var det. Och faktum är att du precis bara har börjat gnugga på ytan av vad som är möjligt med minnestekniker. Du kan använda det här för att minnas alltså tusentals eller tiotusentals grejer när man bara lär sig hur man ska göra. Men hur går det här till? Och varför fungerar det så bra? Och vad mer kan man använda det till? Ja, det ska vi gå igenom i nästa avsnitt. Så välkommen att fortsätta på denna underbara färd i fantasins och minnesteknikernas värld.